Anwend deine eigene Technik, für at vor dich helf, til et til stund auf Aufslappnung. Da et jubt an den Tag auf brillant wit Lüs. An das üt alt som in de längere schöner dei. Upri bang denne Antning nogra gonger til. Sei sen detta mantra eller et liknande, dyst eller högt, om du känner dig vägled. Jag är själen. Jag är gudomligt ljus. Jag är gudomlig vilja. Jag är gudomlig kärlek. Jag är fixat design av mig, själen. Visualisera att ditt själskärnchakra lyser upp med briljant vitt ljus. Visualisera detta ljus i form av en virvel som spiralerar neråt och rensar ditt energifält. Visualisera en femuddig stjärna placerad högt på himlen cirka 9 mil ovanför de områden som påverkades av jordbävningen i Taiwan. Se denna stjärna glittra högt över den valda platsen, lysande briljant vitt ljus. Visualisera nu den vita elden av Ån som kommer från den galaktiska centrala solen. Går igenom alla ljuspunkter i vårt solsystem.
og gjennom den femodige hjernen. Gjennom de områden som drabbet av jordbevningen i Taiwan. Og dypt inn i jordens sentrum. Fortsett å visualisere denne bildet i noen minutter. Visualisere spitsen av en lysende virvel av hvitt lys som spiralerer ned midtyrs fra den fem ytterste hjernen. Der bort og omvandler alle lave vibrasjoner, mørke enheter og mørke energier. Og bærer dem opp til den femodige kjernen for transmutasjon. Visualisere denne virvel av snurrende hvitt lys i noen minutter. Visualisere individer som fortfarande innstengte som reddes.
visualisiere Regionen som Drabats auf Jordbävningen in Taiwan som helas och återuppbyggs och att samhällena återgår till sin normala liv så snabbt som möjligt. Visualisiere denna buddhistiska kolumn helt länkad till alla buddhistiska kolumner på planeten. Till det planetariska nätverket av ljus under, ovanför och på planetens yta. Och vilken ljuspunkt som helst som vägleds av de uppstigna varelserna. Alla sammankopplade med denna buddhistiska kolumn vid den femudiga stjärnan i nätverket av briljant vitt ljus. Nu, i källans namn, i namnet jag är närvaro av evigt ljus. Vi förklarar och befaller att buddhistiska kolonnen i de områden som drabbats av jordbävningen i Taiwan nu är komplett på alla plan enligt källan.